Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video där jag tänkte prata om exponentialfunktioner och exponentialekvationer. Prata lite grann om vad man har för nytta av dem och hur man kan hantera dem. Det här är en introduktion till, eller en inledning till det som kommer handla om logaritmer och grejer sen. Men dit ska vi senare. Hittills har vi jobbat med exponenter i olika former, även bråktal som exponent. Så vi har sett att exponenter måste inte vara heltal. Och vi är redo att gå vidare. Vi kommer att kolla på eller egentligen en typ av ekvationer som har med potens att göra. Det finns två olika typer. En av dem kommer vi kolla mest på. Den vi kommer att kolla minst på, det är den här potensekvationer. Potensekvationer är när man har en potens där basen är okänd. Någonting på det här viset. X upphöjt med 15. Vi vet inte vad basen är, men exponenten är 15. Säg att den är 200 till exempel. De kan vi lösa algebraiskt nu för tiden. Vi kan ta vänsterledet här upphöjt med en femtondel, högerledet upphöjt med en femtondel, så kan vi få ut vad x är lika med, och det kan vi lösa sådär. Det är faktiskt jättefiffigt, men faktum är att det inte ingår i den här kursen, så vi har verktyg för att lösa de här, men vi kommer inte lägga så mycket tid på det. Jag lovar att vi kan gå in djupare på det här om vi skulle få tid över någon gång senare i kursen. Sådana här ekvationer och sådana här problem kan dyka upp när man har frågor som vad är räntan till exempel, och efter 15 år så har det här vuxit till 200 gånger pengarna. Eller i allmänhet, vad är förändringsfaktorn? För det här är någon form av förändringsfaktor kan man säga, som har x upphöjt med 15 på det här viset. Det är potensekvationer. De kommer vi inte gå in på så mycket. Den andra sorts ekvationer som man har när det handlar om potenser, det är så kallade exponentialekvationer. Då har man en okänd exponent istället på det här viset. Säg att 1,05, vi har basen känd, upphöjt med x är lika med 4. Hur många gånger måste vi ta 1,05 gånger sig självt för att få 4? Som läget är nu så kan vi inte lösa de här algebraiskt. När vi har logaritmer kommer vi kunna lösa de här algebraiskt. Vi kommer se att det är faktiskt inte så knepigt som man kan tro. Men än så länge så kommer vi lösa dem grafiskt. Rita upp en funktion som motsvarar den här och se när den här har funktionsvärde 4 till exempel. Problemlägen där sådana här ekvationer kan dyka upp är typiskt hur många år tar det, eller hur många steg tar det när någonting förändras innan pengarna har fyrdubblats eller vad vi kan nu ha frågan om. Yes. För att lösa de här så använder vi funktion som sagt. Vi kan skapa en funktion som är lika med 1,05 upphöjt med x om vi vill lösa den här funktionen. Och sen så kollar vi när den är lika med 4. Sådana funktioner kallas exponentialfunktioner. Lite knepigt ord, exponent. Det är liksom det vi hanterar här. Och sen lägger man på ett litet ial i slutet för att det är finare att säga på det viset. Så får man en exponentialfunktion. De kan man känna igen på några olika vis. Exponentialfunktionen ökar eller minskar med en viss förändringsfaktor hela tiden. Det är därför de är exponentialfunktioner. Och det betyder också att de dubbleras eller halveras med jämna steg. Om du har pengar på banken, de ökar med 7% varje år. Så har vi en viss förändringsfaktor hela tiden. För varje steg framåt i x-led eller vad vi nu har för variabel. Och det betyder också att de kommer dubbleras eller halveras med genom steg. Om det tar 20 år innan, ja, säg 15 år innan pengarna har fördubblats, så kommer det ta 15 år till innan de har dubblats igen. Och så vidare. Exponentialfunktionen skriver man oftast på den här formen. F av x är lika med c gånger a upphöjt med x. Och här har vi då variabeln. De här två är konstanter som inte ändras under den här, när vi väl har funktionen. C. Det är vårt startvärde. När x är 0, då kommer a upphöjt med 0 bli 1 här. Och då har vi, säg, om c är 5000 kronor på banken. Och då vi har 7% ränta kanske. Väldigt mycket. Efter 0 år så har vi 5000. Och det är det här c då. A är vår förändringsfaktor. Och den måste vara positiv. Sätter vi in ett negativt tal där så kommer vi få knas i många lägen. Framförallt när vi inte har x som är heltal. Man kan börja diskutera vad som händer om x är hela världen och sånt där om vi är negativa tal. Men det ska vi verkligen inte gå in på nu.
Om a är 1, a är större än 1, så betyder det att vi har en tillväxt. Vi har en positiv, eller en förändringsfaktor som är större än 1, så då har vi en tillväxt. Om det är mindre än 1 så har vi en minskning. Och det är också rimligt här. Om vi till exempel har a är en halv, det halveras. För varje steg i x-led så betyder det att det liksom minskar och minskar och minskar. Så, jag tänkte att vi skulle se lite grann hur sådana här funktioner ser ut. Jag använder ett program som heter GeoGebra. Fantastiskt användbart. Här har jag gjort upp en graf. Nu ska vi se. Så får det se ut. Här är en funktion. Jag vill flytta den här. Okej. Okay. Här är ett koordinatsystem. Vi kan zooma ut en bit så här. Här är ett koordinatsystem. Här är en funktion som är en exponential funktion. Just nu så är den c, vad heter det, 1 gånger 1 upphöjt med x, och den blir en väldigt platt funktion. Vi kan se om jag ändrar vår förändringsfaktor a. Nej, kom igen då. Dumma. Den ska vi ha. Om jag ändrar min förändringsfaktor a till olika saker så kommer den här funktionen se ut, eller växa. Nu har vi 2 till exempel. A lika med 2 betyder att den fördubblas för varje steg fram. Nu börjar jag här på när x är 0 så är funktionsvärdet 1. Går ett steg framåt så har vi 2. Ett steg framåt till så har vi 4. Ett steg framåt till så har vi, ett steg framåt till så har vi 8. Som går upp till 16 här uppe någonstans. Och vi kan öka den ännu mer så vi får brantare och brantare ökning. Ofta har man väl förändringsfaktorer som är ganska nära 1 ändå. Så då ser de ut på det här viset. Det här är en typisk form för en exponentialfunktion. Växer långsamt, långsamt, ganska länge. Men sen skenar den iväg något fruktansvärt. Det är också en typisk grej att den, om vi kollar här borta någonstans. Att den går väldigt nära noll. Men aldrig ända ner till noll här. Och det beror på att vi aldrig kommer ner till noll. Om vi har 1,2 upphöjt med minus 10 000 så blir det ett väldigt litet tal, väldigt litet bråktal, men det blir fortfarande positivt. Så ser det ut. Om vi skulle ha en förändringsfaktor mindre än 1, då har vi helt enkelt, eller ser det som att vi flippar den här kurvan, och det är precis vad vi gör faktiskt. Då har vi något som minskar istället. Går här närmare och närmare x-axeln. Kommer aldrig riktigt ner till, men säg om jag sätter den här på 0,5 här, då halveras den med varje steg framåt. Här är en 1 från början, går ett steg framåt och blir en halv, fjärdedel, åttondel, sextondel, 32 del och så vidare. Kommer närmare och närmare 0, men aldrig riktigt ända fram. Det är vad den här förändringsfaktorn gör med vår exponentialfunktion. Sen har vi den här konstanten framför, stora C, vårt startvärde. Och den gör inte så mycket mer att den bara skalar upp och ner vår funktion. Vi kan se om den blir negativ här så får vi ett intressant effekt. Då flippar den och är på undersidan av grafen. Eller undersidan av koordinatsystemet. På det viset. All right. Det är exponentialfunktioner. Så ser de ut. Det är bra att kunna känna igen sig. Om man ser en graf som beter sig på det här viset, då är det bra att kunna känna igen att det är en exponentialfunktion. Det är också en bra grej att kunna se. Om det är en exponentialfunktion så har vi här C-värdet. Där den skär y-axeln, där har vi vårt startvärde. Så i det här fallet kan vi läsa av i grafen att C är lika med 2. Det är lite knepigare att ta reda på vad förändringsfaktorn är. Det behöver man räkna en del på. Yes, nästan klara, nästan klara. Jag tänkte att vi skulle ha ett exempel också, nämligen, för att se hur jag kan hitta det. Yes. Du har 5000 kronor på banken, du får 3% årsränta. När har pengarna vuxit till 7000 kronor? Det är ett sånt där typiskt problem, startproblem när man håller på med exponentialfunktioner. Blir man tvungen att titta på det här, analysera ett tag, stirra på problemet tills man inser att det här kan vi representera med en ekvation som säger att 5000 kronor som växer med 3% varje år blir 7000 kronor efter ett visst antal år. Och det här är så 5000 kronor gånger 1,03, det är vår förändringsfaktor, upphöjt med x, upphöjt till x, blir 7000. Det är en ekvation vi vill lösa.
Löser vi den om vi får ut x ensamt, så vet vi hur många år det tar innan vi har 7000 kronor på banken. Vi kan inte lösa det här algebraiskt ännu, men vi kan lösa det grafiskt. Om vi har en grafritare så kan vi skapa en funktion som ser ut så här. F av x är 5000 gånger 1,03 upphöjt till x. Och sen så tar vi reda på när den här funktionen har värdet 7000. Tänkte jag att vi skulle göra nu. Sen är vi klara. Eller snarare, sen kan vi börja räkna själva. Träna på det här och få upp lite färdigheter. Det är det som behövs. Man behöver träna för att få ordning på sånt här. Det finns vissa människor som kan liksom se en sån här video och sen tänker de, nu kan jag det här och så funkar det. De flesta behöver träna 10 000 gånger. Okej. Här är min räknare då. Smack. Jag går in och skriver in en funktion. Den är 5000 gånger 1,03 upphöjt till, den har vi här, x. Så ser den ut. Jag kan trycka på graph här direkt så får jag förmodligen ingen träff överhuvudtaget. För 5000 är ganska långt här uppe ovanför jaxen. Om jag trycker second table så kan vi säga. Jag var ute efter 7000 kronor. Vi kan se här, när x är 0 så har vi 5000, det stämmer bra. Det är vårt startvärde, 5000 kronor. Och sen så går det uppåt. Efter 6 år har vi nästan 6000. Efter någonstans mellan 11 och 12 år så har vi 7000 spänn. Okej, så jag behöver räkna upp till x lika med 12 ungefär. Då går jag in på window här. Säger att x min, vi kan börja räkna x från 0 år upp till 12 år. Jag vill kolla pengar, säg från 0 till 7000. Säg 7500 faktiskt, kan vi se lite bättre hur det ser ut. Jag kan ta skala, vadå, 500 steg. Så här. Nu ska vi se. Varje prick här är 500 kronor då. Och så här ser pengarökningen ut. Det var väldigt platt. Skulle jag se den här grafen så skulle det vara lite svårt att se att det är en exponentiell tillväxt. Det ser mer ut som en linjär tillväxt, en rak tillväxt. Och det beror på att vår förändringsfaktor är så liten, är väldigt nära 1. Så den här krökningen den får liksom är inte så lätt att se. Okej, här har vi vår funktion. Tänker jag kolla, när blir den här 7000? Och då skriver vi in en ny funktion. In här på y lika med. Skriver in en ny funktion, y lika med 7000. Grafar vi upp det här igen. Dum, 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 dum. Där. Här någonstans skär de här varandra. Och den skärningspunkten vill jag ha reda på. Jag använder kalk och intersect för det. Second, kalk. Går ner på intersect. Enter. Frågan, vilken är den första kurvan du vill använda för att hitta skärningspunkt? Vi tar den här knepiga kurvan. Vilken är den andra kurvan? Den enkla kurvan. Vill du gissa var någonstans de här skärvarna? Jag kan faktiskt flytta iväg markören hit bort. Så går det lite snabbare för räknaren. Här någonstans ligger skärningspunkten. Enter. Här. Då säger den x är lika med 11,38. Okej, så efter 11,38 år så har jag 7000 spänn på banken. Kan vi om vi vill kolla hur mycket det är då. 11 år och 0,38 år. Hur mycket 0,38 år? Jag kan faktiskt göra så här tror jag. Jag tror att jag har sparat x-värdet där. Jupp. X minus 11. Det är så här mycket. Så tar jag det gånger 12 för att se hur många månader det är. Okej. Okay. Så efter 11 år och säg 4,5 månad. Lite drygt. Så har jag 7000 kronor på banken i så fall. Och det var det. Vi blir tvungna att lösa de här ekvationerna grafiskt än så länge. Det är bra att träna på det. Vi ska se sen lite coolt sätt att lösa de här algebraiskt. Och det var det. Oppa. Där. Hoppas du hade kul. Vi ses i en annan video. Hej då.